Déjame pensar un poquito. I have to have my eyes on the camera. Okay. I ett hus i skogens slut, liten tomte tittar ut, har en skuttar fram så fort, klappar på dess port. Hjälpack, hjälpack, hjälpack mig, annars skjuter jägaren dig. Kom jag kom i stugan in, räck mig handen din.